God morgon allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det måndag den 25 januari. Klockan är nu just 07:56 och jag måste verkligen få nu till skolan. Men jag tänkte att ni ska få hänga med på dagen. Första skola då, första samhällslära. Sen har jag bildkonst, sen har jag hål och sen har jag assistans. Så har jag sång och sen så skrev jag med Elin. Men det här är dagens outfit. Jag har först en sån här topp som speciellt nu till assistans för det blir så jättevarmt. Och sen så har jag en sån här kavaj och ett par kostymbyxor. Och allt det här kom från NAKD. Men yes, nu så ska jag helt enkelt få mot skolan. Jag måste packa allting till när vi ska ut och gå också så... Yes. Jag sitter nu på rasten och skriver lite från vad vi har gjort på timmen. Jag tänker jag kan göra det nu på samma gång bara direkt. Men ja, så nu har jag haft sammanställare, shit nice. Och nu sen så har jag bildkonst. Okej, så... Okej, så nu är klockan typ 20:20 och ja, jag är nu just på H&M och ska testa lite grejer. Men jag har då håltimme nu, så jag ska nu i stan köpa lite grejer och sådär. Okej, här har jag då hittat en kappa som är på rea. Men den är ganska mega stor. Okej, den var M, men jag tänkte att den ska bara bli lite oversized. Men den är säkert oversized från förr, så att... Men jag vill typ ha en beige så här lite längre. Men den här är definitivt för stor. Alltså det här ser ju ut som ett tält. Okej, så nu har jag då varit i stan här en stund. Och jag har varit på Flying Tiger och köpt massa grejer. Men jag tänker visa dem sen i en annan video. Eller alltså det är till en annan video. Så att jag kommer inte visa det nu. Men alltså jag är så excited för det här. Alltså det här kommer bli så kul. Men alltså ni såg ju hur mycket alla hjärtans daggrejer det var där. Alltså det var helt sjukt. Det var riktigt mycket cute saker. Men yes, nu är klockan 12:15 så jag har varit här en stund. Men jag ska snabbt via City Market ännu och sen ska jag far. Klockan 13:15 har jag... lektion. Men ja, och sen så på H&M köpte jag en sån här silkes morgonrock som jag tror kommer shit nice, för att morgonrocken brukar vara riktigt varm, så det är nice med någonting som är lite mer svalkande. Så yes. Och så har jag köpt örhängen, för jag tappade bort alla mina guldiga. Men yes, nu City Market. Okej, så jag ska då köpa påfyllning av smink. Och det är bland det tråkigaste, men det måste göras, foundation och concealer. Och så ser jag hitta en sån här på City Market, alltså what the fuck. På rea, alltså den ser ju jättesnygg ut. I alla fall till den här outfiten. Alltså det är riktigt bra. Oh shit, jag har typ helt glömt bort nu att jag vloggar. Shit konstigt. Men nu är klockan 14:36. Och ja, jag har då slutat skolan nu. Vi hade assistans. Shit nice, alltså jag blev för sena. Alltså jag var 12:15 ännu i City Market. Och det är då min lektion börjar. Så att det blev ganska stressigt. Men jag hann i tid för att vi börjar alltid jättesent. Eller mycket senare. Så... Jag kom hit 20:20 och då hade vi inte ännu börjat. Så det var ändå bra. Men ni ser nu här hur mycket jag har köpt. Alltså, damn! Men det här kommer bli så nice. Ja, ni vet ju inte vad det är. Så jag teasar lite här. Men nu så ska jag iväg till sång som börjar om 20 minuter. Så jag ska fara iväg mot Smesby nu. Men alltså mina papper. De hade blivit helt skitiga av en mandarin som har klämt sönder i min väska. Så min väska kommer börja lukta mögel snart. Så att det är ju perfekt. Så jag måste typ skaffa mig en ny skolväska nu. Men egentligen är det ganska bra för jag tycker inte om... Eller det är som fake Michael Kors. Och det känns lite... så att jag har inte mina papper med. Så det är ganska skit. Alltså det börjar riktigt snöa nu. Och jag ska ju ut och gå med Elin, så jag vet inte riktigt hur mysigt det kommer vara. Men vi får nu se. Hoppeligen så blåser det inte så mycket så att man får fullt i ansiktet. Men vi får nu se, det är i alla fall fint med snö. Teach me how to touch you, teach me, teach me, teach me, teach me how.
har jag då varit på sång. Klockan är 16.04 nu. Och jag har suttit här i bilen en liten stund och nu blev det mitt i allt skitkallt. Men jag ska få iväg nu till Elin. Vi vet inte tycker helt vad vi ska göra. Alltså, vi hade ju tänkt liksom gå ut och gå. Men, ni kanske ser vädret, eller så gör ni inte. Men alltså, det liksom snöar sönder och det är som, det blir typ plaskigt också. Men det kanske blir nice när man lägger på kläderna. Men jag vet inte, för det kommer liksom... Shit vad mycket det har snöat. Det är ju helt sjukt, bara på någon timme. Jag har varit här typ en timme och det är helt galet mycket. Men ja, vi ska, jag ska få dit nu, hon ska ju äta och sådär. Men vi ska se nu vad vi ska göra. Vi kanske får och på någon café eller någonting. Det ska vara kind of nice ändå, varmt i alla fall. Men vi får se, eller så chillar vi bara där när jag har ingen aning. Det är därför jag ska få dit så får vi se nu. Okej, nu sitter jag här med Elin igen. Ja. Du får... Nej. Det är riktigt kul. Men så här var det typ. Var det, hur länge sedan var det vi var här? Var det typ i december. Ja, så typ en månad sedan. Vi pratade om nyåret. Ja. Ja, ja. Okej, presentera vad du har. Jag tog en salted caramel latte. En stor, det kostar 6 euro. Men det ser gott ut ändå. Det gör det, den är jättegod. Har du, du tog morot. Vad heter det? Morot. Cupcake, nej? Muffin? Ja, muffin, just det. Ja. Men jag fick en lite annorlunda. Nu är vi här. I Big Book. Ja. Och jag köpte bara is. Visst. Vi borde ha filmat där du hade på dig. Ja. Vi var skitsnygga. I love them a lot. Ja, och jag måste också visa det här. Bara för jag är så... Det var bra det kvalitet. Var så, ja, men alltså det där var så snyggt. Alltså snälla. Om jag skulle gymma så skulle jag ju för fan köpa det här. Alltså det här ser ju... Jag älskar den här färgen. Det här är så snyggt på alla som gymmar. Färg, ja. Och typ just en sån där. Mm. Du har väl någon sån där? I svart. Ja. Inte i beige. Den här var då... Men still, alltså alla sån där är så jävla snygga. Alltså gud. Mm. Jag skulle typ bara vill börja gym för det här. Mm. Alltså alltid om man typ tappar lite gymmotivation så då ska man köpa nya träningskläder. Det är nice, men det är dyra grejer också. Mm. I alla fall om man ska men köpa gymkök. Ja, nå hej hej. Ja. Det är väl inte så mycket eller? Nej, gymtrucks är väl typ så här 60-70 för ett par tights. Det här är fan bra vlogging place. Yes, se på den där bilen. Det ser ut som jultomten. Jultomtens bil. Det ni just missade var att... vänta, hur länge har vi ens varit här? Vi har inte sen klockan 5, så 2 timmar. Vi har inte ens tänkt på parkering överhuvudtaget. Inte alls. Alltså vi kom hit och så glömde jag ta biljett. Eller jag glömde att ta till bilen då. Och sen så när vi var där inne, vi tänkte inte ens någonting. Eller jag tänkte inte ens någonting på biljett eller parkering. Och nu bara, oh fuck. Ja, men som tur händer det ju oftast inte något här. Men nu kommer det ju säkert, bara för att jag säger det så kommer det. Vi måste köra snabbt därifrån. Ja. Fundera, vem kommer hit egentligen på kvällstid bara för att kolla? Nåja, det är ju sant. Men hur mycket kostar, alltså det är väl en timme gratis. Hur mycket kostar det om man är 2 timmar då? Det är väl typ 2 euro per timme. Så det är inte mycket alls. När vi tjänar 2 eller sparar 2, eller du sparar 2 euro. Men jag skulle ju inte ha betalat för den där timmen ändå. Jag skulle bara ta det gratis. Jag brukar göra det fast när jag är längre så jag bara... Vi kör, det här är mitt, hur jag gamar. Istället för att jag kör på sån här, vet du, på jackpot, sån där casino sites. Jag kör casino bil life. Fan, och sen så kommer den där jävla parkeringsböten då. Jag bara, fan. Jag ska bara betala från. Vad blir det här? Så blir det typ 50 euro om man inte betalar, eller? Kanske. Hur mycket böter blir det här? Som jag har inte... aldrig fått en böter. Nej, jag har inte körkort så att jag har men, ja, just det. Men typ moppa är det ganska svårt. Mm. Men nu så ska vi far. Åh gud, nu kommer den här uppförsbacken. Jag kan hålla i den åt dig. Och gud vad det snöar. Men alltså jag, det är så många gånger jag vloggar när jag kör upp för den där. Så jag måste ju hålla i den hela tiden, men jag är van. Du är van. Jag är bra körare. Ja, då tycker jag. Oj, nu filmar jag bara. Nej, fan, jag
träffa åt fel håll. Jag tänkte på det att jag bara, är vi på väg till Solna? Du får komma hem till mig. Gud, vi ser jag filmar mig själv hela tiden. Det är inte du, det är bilen. Bilen tycker om att fi på dig, okej? Okay? Jag gillar synen. Jag gillar synen, jag gillar vad det är. Men nu far det ju bara på mig, eller? Men är det bättre? Nej. Ja. Nej, du är så trött på mig ändå. Nej. Det är därför de är på kanalen, precis på dig. Men de är på att se på el. Nej, men nu så ska vi kyssa hem denna skönhet. Och så... så var vi tut tut, hej då! Alltså, vad händer? Nej, du... Oj gud, vänt. Ska jag köra på något annat sätt? Alltså, nu kan jag stiga ut här. Men vänt, nej men jag backar lite. Gör det. Nej men alltså, vänt. Alltså, är den, det är ju på riktigt i kanten av bildörren. What the fuck? Okej, så nu är jag då hemma. Och klockan är, oj, 20:59. Men jag har nog varit hemma ett tag nu. Eller lite så jag har ätit. Jag åt lite lasagne. Så shit nice. Men jag tänkte att jag skulle visa nu snabbt lite vad jag köpte idag. Ni får inte se allt idag. Ni får vänta till en annan video. Jag teasar det här igen. Men jag tänker att jag kan visa några saker. Vad köpte jag det här? Alltså jag... alltså jag använde ju det här typ på julfesten eller sista skoldagen nu innan jul. Alltså just sådana här strumpbyxor och typ kjol. Alltså det var ju så snyggt. Men det gick sönder. Så att jag bara okej, men det här kostar bara 4 euro. Det var på rea. Så jag tänker att det borde nog vara bra. De hade något sådär speciellt shaping high waist tights. Men var det något sådant där att det typ firm tummy and tie hole bottom lift cotton gusset. Det var någon sån där, men jag hoppas det ser bra ut. Hoppas inte det är helt svarta nu. Nej, det får de inte vara. De är för fan nästan helt svarta. Inte kommer det helt höjas ut nå. Nej! Fan, fick jag smink. Fan, det här är literally tight. Sen så köpte jag det här. Och det här har jag tittat på länge. Väldigt länge. Men jag har aldrig köpt det. Ja, det kostar 25 euro. Men jag vet ju att jag kommer använda det mycket för att just min morgonrock är lite... Den är liksom lite så här för varm. Så då är det skönt att ha en sån här. Och det verkar hur nice som helst. Nu ser man ju inte. Jag har svart här under, men ni ser så där. Och sen är det liksom lite så spets där och... Så går det så där långt. Så det var ändå riktigt bra. Alltså jag vet ju att jag kommer få användning. Så att inte det nu. Nå med det. Men ja, och sen så köpte jag de här örhängena. För att jag typ tappar bort alla mina de här gulliga. Så de här köpte jag bara för 3 euro på Europen. Alltså det är riktigt bra. Alltså den här... Om man sätter på det är riktigt nice. Alltså den som klämmer inte åt öronen. Och den sitter som bra fast den är jättelöst. Alltså som I love it. Och sen så köpte jag ett par till. Eller liksom det ser ut så här. Alltså de jag hade tidigare ser typ exakt ut så här. Det är bara att de var liksom. Det är inget sån här mönster. Utan det var liksom helt bara så här sleta. Men det kostade också bara 3 euro. Så det var jättebra pris. Det var som inte ens på det eller någonting. Ja, men jag är jättenöjd för att alltså jag behöver verkligen ha guldsmycke. Eller just i det här guldkedje halsbandet kan jag inte ha silveriga örhängen. Eller som det här pärl vill jag inte heller ha. Jag vill ha guld. Och sen till sist så köpte jag det som inte är så jätteroligt. Sån här. En påfyllning av foundation. Den här använder jag alltid, den är jättebra. Och när jag kollar jämfört med andra foundations. Så den här är lite mer så här rödare i tonen. Alla andra är mer så här orange-gula. Och det är så bra för att den där orange-gula färgen så påminns jag av så här 40-tider. Och man vill ju som inte se orange ut i ansiktet. Så att den här tog jag nu i 1,5. Jag har haft 1 och 2. Men jag har blandat i som hela tiden på handen. Så jag bara okej, jag köper 1,5 nu. För jag brukar använda 2,0 på sommaren. Och sen har jag den här Fit Me-concealern. I färgen 15. Jag vet inte om det är 15 jag brukar ha. Jag tror det.
Jaja, jag hade rätt. Men gud, jag känner att den här videon kommer verkligen vara långt. Alltså det har ju hänt massor idag, men jag har ändå fått det vloggat. Jag hade tänkt att jag skulle få till pulsen idag, men det blir så sent nu. Och imorgon, eller på onsdag, så börjar jag först 11.45. Så det gör inget ifall jag skulle vara typ upp ganska sent nu då på tisdag imorgon. Så jag tänker att vi sparar det tills imorgon. Men nu så tänker jag att jag ska redigera, för jag blev väldigt taggad på det. Och jag lägger också upp en video just, how to look expensive on a budget. Och ja, alltså jag är lite nervös ändå över att ha lagt upp den videon, för att den är lite mer så annorlunda. Och det är ju så här med stil, alltså jag älskar ju mode och kläder, men det känns som att det är så, det är inte lika känsligt som att träna och sådär. Men det känns ändå som att om inte man kan allting och har en perfekt stil och sådär, så känns det som att man ska inte som prata om det. Eller det är som sådär, eller jag försöker inte som få fram att jag ska ha världens bästa stil eller som något liknande, utan jag tänkte bara att det är kul, för att liksom jättemånga som har sagt och skickat till mig att tycker om min stil, så det blir jag jätteglad av. Så jag tänkte att varför inte, alltså jag älskar verkligen att göra sådana här klädesvideos, så jag tänkte att varför inte bara köra på. Nu hittills har den varit ändå ganska uppskattad, men nu redigera. Och jag är så nöjd över den. Okej, så där hörni. Nu är klockan 00:01. Och ja, jag var mitt i redigeringen och sådär. Men nu bestämmer jag mig för att nu måste jag gå och sova, för jag vill inte vara helt död imorgon. Men jag kommer ändå långt på redigeringen, så det känns bra. Bättre än ingenting. Men yes, det var då helt enkelt den här vloggen. Jag hoppas ni har gilla att få hänga med på min dag. Idag har det hänt ändå ganska mycket. Och alltså det var jättemysigt och kul att vara med Elin idag. Alltså alltid lika kul. Vi måste verkligen vara oftare. Men yes, så jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera, så syns vi i min nästa video. Hejdå!